Rene Star, bestemt symmetrilinjen for en andregradsfunksjon med følgende nullstellen. Så har vi A der, x er like med 0 og x er like med 3. Så hva ni kan gjøre, symmetrilinje, x er like med x sub 1 pluss x sub 2, dividere med 2. Det har jeg ikke vist innan, men nå viser jeg det. Så 0 pluss 3 gjennom 2, så har vi 1,5. B, så har vi x er like med negativ 2 pluss 6, dividere med 2, er like med 4 gjennom 2, er like med 2. Varför gör vi så? Därför att symmetrilinjen är mitt emellan hela tiden. Alltså mitt emellan alla punkter. Så om jag ska vara noga här nu då. Om jag ska vara noga så den här är symmetrilinjen. Det betyder att den här, den punkten där ska vara lika lång som den där punkten där. Det ska vara göra så. Okej? Så den där punkten ska vara lika lång som den där punkten. Det är inte exakt men ni förstår tanken.